Ja, och där är matchen igång. Öster i sedvanligt rött och blått från höger bild mot Degerfors. Tre mot tre läge för Öster. Och avslut från Drott. Pavic med frisparken. Och där har vi en skarv och 1-0 för Öster! Och det är Filip Örnblom som ser ut att ha nått högst. Vi ska titta på den igen och se vem det är som når högst. Pavic med frisparken. Ja, det är Örnblom. Ja, andra halvlek är igång. Degerfors från höger bild mot Öster i ledning från vänster. Spelat oavgjort i två och vunnit två. Nu tar sig Öster fram. Och det är straff för Öster. Janewski som... Johansson som tar sig förbi Ekrot. Och sen är det ju en... ...2-0 till Öster Örnblom med sitt femte mål på de senaste fyra matcherna och sitt andra för dagen. Ja, det är osynkroniserat försvarsspel nu från Degerfors. Bollen in i straffområdet. Och ja, det är ingen dum möjlighet för Öster. Pavic som haft mycket att göra idag. Ja, det är ju ingen. Då är det klart. Öster har besegrat... tabell 1, Degerfors på hemmaplan med 2-0.